Det är lite över någonstans. De här tunnorna har vi fått. Och kylskåpen har varit sånt som har varit av. Kasserat. Den här bänken som är där är också fin som är från någon restaurang, kök. Det enda är den här har vi byggt. Vi köpte stålskivan här. Hallå! Idag är vi här på Kullens bryggeri. I Höganäs. Vet du på den lastbilen bara. I Höganäs. Mikrobryggeri som expanderar. Det växer kraftigt verkar det som. Vi ska gå runt och kolla på deras bryggeri, snacka deras öl och ja, kolla lite hur de har det här. Häng med! Ja. Ni börjar lite tidigt. Ja, ja nej, absolut. Vi började 2014 hemma i Magnus kök. Ja. Och sen så blev vi utslängda därifrån. Så då åkte vi ut till hans garage istället. Mm. Ölen började sätta sig i väggarna. Ja, exakt. Ja. Någon mer som skulle ha det utrymmet. Ja. Speciellt så jag tror det var lite klumpig och spillde och sånt där. Ja. Nej, men då, och det var väl egentligen där det började med att... Vi kanske skulle bilda ett bryggeri för att det hade varit kul att kunna sälja öl. Mm. Vi tyckte vi fick bra resultat. Dels vill man ju brygga och det blir en massa öl av det. Vi kunde inte dricka upp all öl själv. Och sen vill man ju kunna köpa ölen på det, sin favoritställe. Mm. Det var inte så vi tänkte. När vi bildade bolaget, så att säga, Kullens bryggeri, så pytsade vi in 10 000 mål. Mm. Med aktiekapital. Så det var ju fem delägare här, så 50 000. Mm, precis. Ja. Ett och ett halvt år sedan, tror jag det är. Så det här är egentligen andra säsongen för oss som ett bryggeri då. Mm. Om man räknar varje tunna är ju en bärs och sådär. Mm. Så det är 100 liter vi har i korten. Mm. Och det mesta tappas ju upp på flaska. Sen kör vi en del keycake också. Men det är egentligen revolten som är första hand. Som vi skickar till en lokal restaurang som har på tapp då. Mm. Sen förra året så det gick ju så otroligt bra. Alltså vi hade inte väntat oss en sån försäljning till. Och då hade vi ju inte både den här uppsättningen. Så under vintern som varit då så försökte vi skala upp det hela så gott vi kunde. Tänkte nu är vi redo för den här säsongen. Mm. Och den här sommaren har ju varit galen för alla bryggerier. Helt otroligt. Alltså. Ja, alltså det är ju, även om den största så är det ju slut. Ja. Så att nu får vi ju planera för nästa år och vad fasen vi ska göra då. Men som vi, någonting som vi diskuterar nu, det är ju att hitta en ersättning för de här plasttunnorna. Mer hållbart sätt att hantera. Och sen håller vi på att expandera här under. Det är långt ifrån färdigt. Vi hade en plan att det skulle vara färdigt i maj, men för att vi visste att vi behövde lokalerna. Mm. Det är ju för att vi skulle få kylrum, svalrum, tempererat utrymme och flaska och göra allt den här hanteringen av öl. Så planen är att det här rummet blir kvar. Här kokar vi bara öl och sen ska vi skicka ner det för jäsning och så till våningen under. Så att resten av hanteringen ska vara där nere istället för de här lokalerna. Vi ska visa den här som man har byggt här. Det är ju ett nötskål. För att kunna hantera de här dunkarna då. Ja, det börjar bli tungt. Nu är det 50-60 liter här då. Mm. Så, men om man ska vara här själv så har jag ändå byggt den här lyften här. Ja, man får ju kolla att de är synkroniserade. Så. Nu kan man ju också flytta runt den här och vi har ju ett utrymme här inne där vi tappar om och sånt. Så då kan man lyfta upp det så kör in den under bänken och så sätta ner den. Så det här kan vi sköta då när vi, om vi är helt själva här. Så att
Ja. Vad skulle vi behöva när vi går ner till källaren? Ja, ner till källaren blir lite skvalpet där när man går med 23 liter. Vi får bygga någon slags räls ner till källaren. Det är vår filosofi att försöka lösa de här grejerna med egna medel. Istället för att köpa en färdig. Ja, såklart. Men en sån lyft, till liksom köpa någonting i stål eller någonting sånt. Den går säkert på rätt så mycket tusen lappar. Mycket pengar ifrån att tillbaka. Det här är då för primär jäsning. Det står här och sen tar vi om det en gång. Ja. Egentligen för att plana upp det nedan. Ja. Och med torrhumlingen. Även man då diskuterar när man ska torrhumla. Man ska göra det direkt i primärkoket kanske eller efteråt. Vi har alltid gjort det i som en sekundär jäsning. Men det vill säga att man egentligen kan lägga till torrhumlingen när jäsningen har börjat. Så vi ska, ja, så pass. Ja, så vi håller på att prova lite grann med det. För det sparar ju lite tid. Så att säga. Sen kyler ni ner detta alltså rätt så ordentligt innan tappning också. Ja. Just precis för det. Ja, precis. Så att, exakt. Så vi, och det är därför vi har haft de här gamla kylskåp som vi satt in dunkarna i och så vi får ner till eller plus 5-6 grader. Ja. Och sen det? Så länge som möjligt. Alltså det är egentligen revoltlagen som vi gör. Ja. Alltså vi gör inte det med ale-sorterna. Nej, okej. Okay. Då kyler vi inte ner alltså. Ja, precis. Så, utan det är lagen egentligen som man vill kyla och sådana här krascha som man säger. Fälla proteiner. Det mesta och alla ale-sorterna så eftergäser vi dem då, eller på flaskan då, kolsyra. Utom lagen som vi då tappar upp på kondensfat och så kyler vi ner dem i frysboxen där, till minus 3-4 grader. Okay. Och så trycksätter vi dem i kolsyra också. Så de tappar vi på flaskan med tryck. Vi får en nackdel med det. Fördelen med trycksätta som vi gör med revolten och fylla dem under tryck. Man får ju en färdig produkt i stort sett direkt. Ja. Och sen har man lite bättre kontroll på trycket i flaskan så att säga. Fylla med socker på flaskan är ju det är väldigt smidigt då. Ju. Ja. Mm. Så vi har ju tre, vi har ju Revolt, Svart IPA och Humrom som går till Stenblad. Så de är ju prioritet och så att vi hela tiden har det på lager. Och sen så marschar vi in de andra sorterna som vi skickar till restaurangen och så att, förutom de tre. Så att idag så vi levererar ju till 15-20 olika restauranger. Och sen är vi med på en del såna här event. Vi var nu, jag vet inte om vi har någon lapp här. Ja, det är den som kallas Kasserol i Mölle, Café och Krukmakeri. Och så har de haft 4 dagars festival där det är musik och olika band och sådär. Och sen har jag de kockar från Frankrike, Spanien och Sverige. Olika. Som gör små maträtter. Mm. Och sen så har det varit en naturvinskille som säljer naturvin och så är det. Vi har varit där, Höganäsbryggeri var där också. Mm. Och då skickar vi ut jäkla mycket öl. Alltså. Det är väldigt roligt för då får man stå bakom baren och servera. Och då träffar man ju alla som köper det. Eller? Det är lite payback, det var allt jag arbetar. För att servera upp det. Eller? Alla har ju sitt ändamål. Vi får se, jag kanske ska ställa dem med... början gjorde vi rätt många olika IPA då, typ den här hoppen, ljus IPA. Provade med olika typer av humlesorter som vi också gjort. Bara för liksom känna hur smakar den här sorten av humle i det sammanhanget. Så man kan säga att de här fyra där, det är ju de som landade ut först från våra försök hemma då. Så det var de fyra vi i första hand försökte sälja då till restauranger då. Så de här är ju liksom malten som är det viktiga. Det är ju de engelska klassiska ale. Det är det som ger smaken. Humlen är ju mer bara för att få bitterhet eller bäskan då. Och kanske lite humleton. Så det var de vi började med. Och sen så gjorde vi de här. Och den här var ju mer en variant på denna. Svart IPA är ju egentligen en IPA fast man har nästan färgsatt den. Även om den här
svarta malten ger ju viss brända toner också till. Så det gör att den här är väldigt god typ till grillat. Jag sålde väldigt mycket förra hösten till gåsmiddagar och sådär. Passar bra ihop med den fylliga smaken. Alltså bara svartsoppa. Svartsoppa, ja precis. Har han smakat en dröck? Nej, men så den är ju bra så här, i samband med mat och så vidare. Sen Magnus gillar mycket humlesmaker. Jobbar rätt mycket med att ta fram en mer humlad IPA. Då var ju humlebomben den som kom därefter. För den är ju på 9,8% den här. Så det är väldigt hög alkoholhalt. Men man har ju det för att bära smakerna. Det gör att man kan liksom trycka in mer humlearomer och så. Sen är ju det här den här nejpan, alltså en motsvarighet till den här dubbel-trippel-IPA som jag har. Som är också mycket, den är alkoholstark, 8,4 den där. Och mycket humle. Men skillnaden mellan den och den här är också att här har man ju mycket mer, man har ju havre i för att få en fylligare öl. Ja, okay, kännas lite matigare så att säga. Det är malten som skiljer dem. Ja, exakt. Medan en traditionell IPA, då har man ju liksom en ganska enkel maltsort i botten. Och sen så smaksätter man den i humlen. Det är humlen som är i fokus på IPA:na. Men här har man gjort en liten blandning då, att även göra själva ölbasen i. Sen var det Bloody IPA som vi pratade om tidigare. Då var det liksom ett samarbete med Viken Tomater. Så här har vi då på 100 liter, en 100 liters batch, så är det 24 kilo tomater som är adderade till. Det är så pass mycket. Ja, det är det. Ja. Så de har vi behandlat där och sen är det kokat med då i. Men det är en IPA i botten så att säga. Så vi har ju ändå humle, även om vi kanske tonat ner humlen lite grann för att ge tomaterna en chans att komma fram då. Ja. Och det är den syrligheten. Det blir liksom en syr. Det är så inte en tomatjuice utan det är syrligheten som kommer. Helt rätt. Sen blondbira är ju då belgisk blond ale. Till skillnad på de andra blond ale som vi pratar om. Här är det ju gästtypen som gör att den är karaktäristisk för den här belgiska ilen. Det är ofta de här ästriga smakerna, brukar man prata om banan och alltså olika sådana här ästersmaker. Ja, okay. Citrustoner också. Inte så mycket humle i den här. Vi har en belgisk pilsnermalt som är väldigt ljus. Sen är den väldigt ljus i sin färg. Och så är den då väldigt lite fruktig. Ska gärna vara serveras väl kyld. Och väldigt läskande på sommaren. Så. Väldigt trevlig. Sen en förlaga kan man säga. Jag drack en i nere Frankrike som heter Affligan tror jag det heter. Som är sinnesbilden av vad det här skulle bli för någonting. Så det är också en belgisk blond ale. Och sen har vi vår storsäljare Revolten. Som utgångspunkten är sydtyska pilsner. Lite fylligare. Och sen har vi då kombinerat det med moderna pilsner. Eller lagerstilarna. Så vi har lagt in amerikanska humlesorter här, Citra och så det blir liksom en kombination av gammal klassisk lager och de moderna lagersorterna. Och sen har vi vårt försök på en folköl här. Ganska bra, men ja, vi har haft lite problem med kvaliteten på den. Det är alltid svårare att brygga svagare ölsorter. Ju mindre alkohol desto viktigare är med att ha allting rent och hela kedjan. Alkoholen hjälper ju till att konservera lite grann. Vår första bryggning. Ja. Det blev ju en folköl av misstag. Av misstag, ja. För att vi använde väl för mycket vatten, tror jag. Vi tillsatte för mycket vatten, så det blev ju Och sen mäskar vi för högt också, tror jag. Ja, väl problem med mäsk. Ja, exakt. Det var nog framförallt det, va? Ja.